Ölund, förflutet som dansbandsdrottning. Bland annat, ja. Måste vi kalla dig Ers Majestät nu? Ja, gärna. Ja, då får jag be Ers Majestät att samarbeta. Det är väl dags för vårt lungdetektortest. Det är nämligen vårt uppdrag att se till att alla artister som uppträder i årets Melodifestival har rent mjöl i påsen. Svarar du sant så lyser det gröna, ljuger du så lyser den röda, och då ligger du jävligt visigt till. Kör Per. Jenny Silver, titta på mig! Är du i själva verket Sjöva Jenny? Havets skräck? Nej. Alla artister med självaktning i Sverige har medverkat i ett antal tv-program. Nu ska vi göra en kort check på det. Per. Har du deltagit i Sommarkrysset? Ja. Check. Cocktailen? Rätt. Ja. Check. Nyhetsmorgon, Fångarna på fortet, sing along, dobido, så ska det låta. Melodifestivalen? Ja. Ja. Erkänner du att du är en riktig tv-slampa? Ja. Ja! Exponering och promotion. Ja. Ingen går upp mot en måste tv-slampa. Jag tror på Jenny, hon har ju allt. Utom talang. Precis vad jag ska säga.